vänder oss till er som arbetar inom offentlig sektor. Ni har en viktig roll att möjliggöra för kulturorganisationer att få de resurser de behöver för att blomstra och kunna bidra till samhällsutvecklingen. Genom att skapa rätt förutsättningar kan ni hjälpa de här organisationerna att nå sin fulla potential. Kulturorganisationer är ofta små och saknar resurser för att arbeta strategiskt med att skapa kontakter med andra samhällsutvecklande aktörer. Samtidigt är dessa organisationer ovärderliga för samhället med förmåga att skapa sammanhang, mening och innovation. På Mötesplats Steneby har vi sedan 2014 arbetat med att stärka förutsättningarna för konstnärer och konstnärsdrivna organisationer. Vi tror på kulturdriven samhällsutveckling och har många aktiviteter och projekt som syftar till att ge kulturen en större roll i samhället. Låt oss bryta bilden av konstnären som en isolerad figur som bara tar emot. Låt oss istället se oss som trådar som ständigt interagerar med vår omgivning och transformeras. Skapandet, det är en levande process och vi är beroende av relationer för att utvecklas. Kulturen har en förmåga att skapa sammanhang, mening och att tänka nytt. Med fler, starkare, ömsesidiga relationer i samhällsväven kan konsten ta mer plats. Vi vill inte kompromissa med den konstnärliga friheten, utan snarare bryta upp de nuvarande hierarkierna och visa på värden som skapas genom den fria kulturen. Vi vill arbeta tillsammans med er för att ge en bättre förståelse för kulturorganisationernas potential och de värden de kan skapa. Vi kan belysa vilka relationer som kan stärkas och hjälpa till att ta fram strategier. Genom att stödja kulturorganisationer skapar ni en mer dynamisk samhällsutveckling. Ert stöd kan göra skillnad. Tillsammans kan vi se till att konsten får den plats den förtjänar i samhället. Om ni vill vara med i den här satsningen, eller kanske bara få lite mer information, kontakta oss på info@mötesplatsstenby.se. Kulturen lyfter! Jingling.